Mat.se Hornbach Post Christmas Eve på Clarion Hotel Post. Hallå Thomas. Hallå, hallå. Hej, hejsan, hur har du det? Jag har det alldeles utmärkt. Ja, är du fortfarande igång och jagar? Nej, nu är jag tillbaka till vardagen igen. Alltså, nu är det. Oh, vad trist. Vi behöver inte viska då alltså idag. Nej, idag. Nej. Men du, berätta nu om den här, de här jaktdagarna. Hur gick det? Vad hände? Ja, det har faktiskt varit lite stolpe ut under veckan. Ja. Jag har varit med och fällt två älgar under veckan faktiskt. Men det har varit som sagt stolpe ut. Så att vi har varit nära många gånger, men det är lite så här, man har ju lite olika älgar att skjuta på olika ställen. Så där. Vissa, om man bara har en vuxen att skjuta till exempel, så kanske det ska vara ett hondjur till exempel. Så har vi haft ganska många lägen på tjurar naturligtvis. Aha, sådana här grejer då. Så att, men det har varit en bra vecka, trevlig vecka ändå. Så att det är bara att ta nya tag längre fram här. Hur många är ni som ska dela på den här fångsten så att säga? Ja, det är lite svårt. Jag jagar ju på flera ställen och som hundförare. Det är inte alltid jag är med och delar på allting, men jag tror att de är drygt 20 stycken på ena stället. Där som när jag var i måndags när jag ringde sist då. Ja, just det. Drygt 20 stycken som delar på tre vuxna och tre kalvar där då. Men det känns lite grann som att du har haft kon på en hel del älgar, fast det har varit fel älgar som har gått förbi näsan på dig. Ja, alltså det har varit väldigt spännande många gånger i veckan. Jag har ju haft älgar på 4-5 meter bara, fast det har varit fel älgar som sagt. Så att, då har man fått sitta och titta på dem istället. Ja. Kan man inte bara skjuta och säga förlåt efter? Jo, det finns det säkert de som gör, men det inte visar det så jägare. Man får väl hålla sig till regelverket. Måste sandalt. Man göra, Peter? Ja. Men hur många hade ni planerat att skjuta inför det här då? Ja, alltså som sagt, det är ju olika på olika ställen där. Vi hade ju 6 älgar att skjuta i det ena laget där som jag började veckan. Ja. Och där jag avslutade nu i helgen har vi 2 vuxna och 2 kalvar. Så där sköt vi en kalv då, ena morgonen här. Ja, okej. Okay. Men blir det något mer nu då? Vad sa du? Blir det något mer? Ja, nu jagar man ju ända fram till sista februari. Tills man har fyllt sin tilldelning på eld, om man säger så. Ja, man har ju det. Sin tilldelning på varje område som man får skjuta då. Okej, okay, så vi som gillar att springa mycket i skogen, vi ska passa oss. Nej, det är lugnt. Det är absolut inget att vara rädd för. Det är många om allmänheten som är lite brydd över det, om man kan vara ute eller inte. Och det kan man absolut vara. Ja. Jakten sköts så pass säkert så att det ska inte vara något problem. Nej. I så fall kan man bara ta kontakt med de som jagar i ett område och fråga vart man är. Eller, det gäller ju att alla ska komma överens. Ja, men kanon, tack så mycket för rapporten här, Thomas. Ja, tack så mycket. Sen har jag varit i dina trakter i helgen också här, Peter. Jag hörde detta. Ja, uppe i, ni har ett naturreservat som heter Fontin i Kungälv. Visst är det fint där. Jag hade en son som var på kalas på Bohus fästning med lite medeltidig kalas där då. Mm. Så passade jag på att springa då förstås. Och joggar upp, det var ju ganska brant backa upp till själva motionscentralen ju. Ja, det är det. Men sprang du dit? Jag sprang dit och sen sprang jag ju milslingan där uppe. Finns ju ingen som springer upp till start där, Ingmar. Jo, och sen tillbaka då. Men det blev en och en halv mil, det var ju kanon. En bra, Ingmar. Men hur var själva slingan? Ja, du brukar ju röra där också, Peter. Vilket fint område ni har där. Ja, det är otroligt fint. Det är ju, de har ju jobbat med mer belysning där uppe, underlaget och sen så gallrat ur skogen, så det är väldigt fint. Och där går du med hunden väl ofta? Ofta. Men vilken slinga sa du sprang? Milslingan sprang runt. Ja, den känner inte jag till. Nej. Har du aldrig gått? Du bor ju där. Men vad tar du, 2,5 med hunden eller vad tar du? Ja, eller 5. Men alltså, det är ju, jag har ju hört om milslingarna att vissa partier behöver man vara skott som en bergsget för att ta sig. Nej, så det var lite upp och ner, men så farligt var det inte. Du ska ta den en dag, men då får du kanske ha en förmiddag på dig där. Ja. Med den. Ta hjälm och rep med dig, Peter. Och kanske ha en sån hjärtstartare med mig på ryggen också. Men bokskog var det också på sina ställen där. Så pass. Det är fint, Anna. Ja, jättefint. Ja, var det. Ja, men vad roligt att vilken nära att få ha dig där uppe. Jag tänkte att du kommer väl med hunden här snart, men nu gjorde du ju aldrig det. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Det var helt tomt ute på milslingan. Ja, men det är nog inte många som springer där, Ingmar. Jo då. Nej. Det var någon till. Jag såg den på. Prova den idag nu, Peter. Ja, ta den ett varv. Men den var ingenting för dig, va? Ja, men den var härlig. Den var jättebra och ockuperad och allting. Du är den första som har sagt härlig om den. Vi har 7:08 i klockan. Måndag och Mats är här också. Och Mats är här, ja. Ja, det var roligt. Morgon. Hej. Ja, du är ju tidigt.
tidigt nu för tiden här ju. Ja, det är Arla morgonstund. Visst är det roligare att komma lite tidigare? Ja, man får mycket gjort på morgonen. Ja, det är så många som stör en. Nej, det är skönt, det är tyst. Men vad är egentligen den riktiga anledningen, Mats, till att du är så här tidigt? För att ni vill att jag ska vara här. Ja, så det är ju det. Men det finns ju en till, Mats. Som har med bil att göra. Ja, men man slipper ju betala. Mats kommer in vända då. Oh, idag har jag tjänat 8 spänn på vägen in här. Ja, det är ju alltså höjden av snålighet. Ja, det var många bäckar små, Mats. Ja. Då kör han alltid hem innan det blir dyrare. Klockan 3 på eftermiddagen också. Ja. Kör hem 1 minut i 3. Ja, det är bra. Du har inte vabbat någonting nu senast? Nej, det var en sjukdom hela förra veckan. Ja, det var ju det. Jag åkte bara på en dag där. Men det är ju en stor förhandling hemma också. Vem som ska vara hemma och så. Ja, det är det. Ja. En som har tagit i ordentligt i helgen här, det är ju vår grillmästare Andreas Mattiasson. Som skulle slå världsrekord med Guinness rekordbok och i grillning här. Ja. Andreas, god morgon. God morgon. Ah, hallå. Hej. Det är ett vrak vi har med oss här. Det var ju gött att ni ringde nu. Ja, vi får ändå stämma av. Vi pratar med dig i fredags här inför försöket. Och hur gick det bara kort här, Andreas? Ja, jo då, men det gick jättebra. Vi körde 38 timmar och 1 minut. Oj, oj, oj. Bra. Och det är nytt Guinness rekord i grillning då alltså. Ja, enligt boken så har vi ju gjort det. Men sen fungerar det ju så att nu ska ju alltid bevismaterial lämnas in då. Sen är det upp till någon där på Guinness och helt enkelt godkänna hela rekordet. Så att än så länge kan man liksom inte fira rekordet, även om vi har gjort det enligt spelets alla regler. Så att vi ser ju inget annat än att det blir klart. Men, Men du får vi bara fråga, hur gick eventet? Alltså, blev det lyckat? Ja, det var kanon var det. Det var jättelyckat och vi lyckades också samla in då 35 000 kronor till den här stiftelsen Happy Child Foundation. Ja, och vi levererade någonstans över 200 kilo mat till Göteborgs stadsmission. Så att vi är jättenöjda. Ja, det förstår vi. Ja, det är bra jobbat. Det är härligt. Du, jag förstår att det har varit jätteslitsamt, men jag följer ju dig på sociala medier. Och vad är det första du gör när du kommer hem, Andreas? Jag var ju tvungen att... Du vet ju det, när man är lite beroende av någonting, om man ska sluta, så får man tända av långsamt lite grann. Jag tände grillen helt enkelt. Ja, jag såg det var film där och det stod en sån här green egg och pyrde din grill där hemma. Och grillat i 38 timmar på raken och sen kommer hem och tänder grillen. Och grillen. Ja, det är ju fantastiskt. Ja, bra Andreas. Bra jobbat. Nu får du sova. Ja, tack ska ni ha. Hej. Ja, de är för sköna de här. Det är ju han och så är det Drevhag heter den andra. Ja, det är bra gjort. Bobby, du får ju, vi låter ju lotten avgöra här vem som ska förklara orden. Så du får säga 1, 2 eller 3. Nummer 2. Då drar vi den i mitten och på den läser vi Peter. Ja, det blir roligt här, Bobby. Kom igen nu, Peter. Ja, visst. All right, är du klar, Peter? Det är jag. Då kör vi. Word startar om 5, 4, 3, 2, 1. Ja, efter våren så kommer... Sommaren. Ja. Word. Och sådana här kan man sitta och lösa. Många äldre tycker... Word. Ja, just det. Och Carl Einar Häckner har varit en sån här. Och Jola Bero. Word. Spelar fiol helt naken vid ett vattendrag ute i skogen. Och, Näcken. Jajamän. Och det här har du i kanelbull... lussekatterna. Har du och det här dansar du med en ros i käften. Tango. Ja, visst vet du. Och om som IFK Göteborg spelar på riktiga såna här, men Elfsborg de spelar på konstgräs. Ja. Och när du mössa och vantar och allting lägger du av dig på en sån här när du kommer innanför brunn. Oj. Bra, Peter. Bra. Och Bobby då? Ja. Bobby levererar. Ja, vilket par vi är, Bobby. Ja, absolut. Ja, det var bra gjort. Jajamän. Och ni har ju jobbat fantastiskt bra i och med att plingarna har väl egentligen gått. Men vi brukar ju vara lite snälla så här på måndagen. Så att, och även fredag. Och även fredag och de dagarna emellan där också. Så det blir 8 rätt. Oj, ja, det var bra. Supervinst. Linda representeras idag utav Anna Spolander. Ja.
Som inte är jävig på något sätt i detta då, får vi säga. Nej, absolut inte. Det vill vi verkligen understryka från tävlingledningens sida. Är ni redo för första frågan? Ja, fire away nu. Vi drar igång då. Ja. Hur många invånare har Vatikanen? Alltså Vatikanen. Mm. Många invånare var. Ja, det var frågan, ja. Precis. Köpte inte tid genom att upprepa frågan. Mats, vi var ju på resa där en gång under och drog skämtet här. Har du Vatikanen? Ja, Vatikanen. Ja, precis. Sa det, hela tiden. Men det här är ju jättesvårt. Ja. Jag är klar. Ja, Peter och Anna är klara här. Ja, jag är klar. Ja, Ingmar. 10 300. Jag har skrivit 992. 992. 700. Alltså inte mer än så. Nej, men 700. Då ska domaren huvudräkna lite här. Och det är rätt svar, är alltså 836 invånare. Och då, ja, det är Peter måste du vara som ligger närmast där. Ja, det blir det. Är det det? Jajamän. Ja, det är roligt. Är det inte mer än så alltså? Nej. Jag hade ingen aning. Då kör vi nästa. Fråga nummer två. Vilket år började Astrid Lindgren skriva på berättelsen om Pippi Långstrump? Alltså året hon började skriva på berättelsen om Pippi Långstrump. Ja, du menar började skriva? Ja, precis, ja. Det här eviga köpandet av tid. Ja, det gjorde hon. I en snabb tävling. Mm. Klar. Anna är klar, fördömligt. Vad säger Sandholt? 1959. 59. 1948. 48 på Anna. 52 har jag skrivit här. 52 på Ingemar. Då är det fröken Spolander som tar poäng för Lindas räkning. 1944 började hon nämligen skissa på boken om Pippi Långstrump. Ja, just det. Fråga nummer tre. Och hur många procent av alla tv-serier läggs ner efter endast en säsong? Oj. I världen, Det där vi befinner oss. Alla typer av serier liksom. TV-serier. Där det inte gick riktigt som producenterna hade tänkt. Nej. Vad svårt det här. Jag är klar. Det har inte hjälpt detta programmet, kan man väl säga. Nej. Jag har ändrat mig två gånger här nu. Ja. Du börjar med Ingvar. 83%. 83%. Jag skrev 28%. 28%. 72%. 72% av alla tv-serier läggs ner efter endast en säsong. Det var lite mycket. Mm-hmm. Rätt svar är nämligen 25%, vilket gör att fröken Spolander blir smartast i morgongänget. 12 poäng för Lindas räkning. Ja, det var bra. Oj. Grattis. Så länge inte Peter vinner så är det underbart här. Nej. Där behövde vi, jag och Linda. Ja, jag leder ju fortfarande. Ja, det gör det här. Jag var helt offside idag här. Men tack så mycket för detta, Erik och Mats. Ja, tack ska ni ha. Jättetrevligt. Ja. Jättespännande tävling idag. God morgon, Linda. Hej, Linda. God morgon, hej. Hej. Ja. Spelar du pigg eller är du pigg? Jag kan aldrig gissa. Nej, jag är pigg. Ja, det är det. Ja. Jag är pigg. Ni kan aldrig gissa. Gissa vad jag är nu. I Dubai. Ja. Ja, det är det. Ja, du. Vi står faktiskt i kön till Burj Khalifa just nu. Jaha, ni gör det. Men vad bra. Men Linda, du vågade ju inte åka upp där förra året. Ja. Men du var ju med då. Det var du som höll mig tillbaka, Anna. I år är Sofie med. Ja, det är världens högsta byggnad. Jag har lite mer galna saker då. Gud, vad roligt. Ja, men precis. Vi står här med väldigt mycket då japaner och kineser, och så är det vi, vårat gäng då. Ja. Vad är klockan hos dig nu, Linda, bara så vi har koll på det? Ja, hon är väl typ 10 klockan, va? Ja, det är 2 timmar då. Jajamän, de nickar. Ja, precis. Du, jag kan säga att i helgen så var jag ju längst uppe i torn 2 i Gotia Tower, så jag tror det är 82 meter upp. Du ska 850 meter upp. Jajamän, det är inga problem för mig. Nej, det ska bli jättespännande det här. Och efter det så är det shopping då i världens största shoppingcenter. Så allting här i Dubai är ju världens största. Ja. Som har jag med sig. Ja, precis. Men du, hur var det med... världens största. Ja, hur var det med Danny igår då? För vi har sett lite på Instagram och annat här ifrån konserten. Ja, alltså Danny levererade ju big time. Tjejerna var ju så nöjda. Han bjöd på sig själv, han körde nere på scenen där, och efteråt så fick alla pussas och kramas och ta kort och så att jag tror att alla var helt lyriska. Ja, han hade dock missat planet när han skulle åka hit, så att det var väldigt struligt. Han fick ta ett annat plan och mellanland och hit hur som helst, så han kom bara någon timme innan han skulle uppträda. Oj, okej. Ja, men du, ja, vad härligt. Men vad är kvar på schemat nu, Linda? Ja, det är ju
shopping, det är ju shopping då idag. Ja, och sen är det middag ikväll och sen åker vi hem tidigt imorgon bitti. Ja, okay. Vi var ju också på ökensafari då häromdagen. Det var ju väldigt roligt. Och Sofie berättar då för alla att om man äter kamelkött så är det negativa kalorier. Så att man förbränner alltså mer än vad man äter just med kamelköttet. Ja, men det härliga med Sofie är att hon är så, hon vet så himla mycket. Hon är så enormt påläst. Ja. Ja, men ni kan väl kolla upp det, läsa på det. Ja, det ska vi göra, det ska vi göra. Det är som en räker också, hör man ju ibland. Att man är på minus. Ja, och det går bra för våra Göteborgsvinnare också. Ja, de är så gulliga och mysiga. Jag tror att vi har haft så himla, himla roligt. Alla, det är liksom, det är som ett socialt experiment det här. Alla är lite nervösa de första timmarna. Och sen så är det liksom som världens bästa kompisgäng som rör sig här i en Stockholm 50. Ja, ja, vad kul. Ja, vad roligt. Underbart, Linda. Men då är du med på programmet igen på onsdag då, va? Blir det? Ja, jag hoppas det. Bara jag kommer ner från Burj här nu. Vi ska snart igenom säkerhetskontrollen här nu. Så nu närmar det sig. Börjar man bli darrig. Ja, du, vi har kört smartaste morgongänget också. Gissa vem som vann. Anna. Woo! Du vann, Anna, eller? Jag vann, Linda. Det blev en reaktion. Poäng till Linda. Alltså. Alla jättesura. Härligt, Anna. Härligt, Anna. Ja. Det är underbart att höra. Lycka till nu, Linda, så ses vi. Ja. Hej då. Hej då.